family just to make you mad at me, then walk away and leave a note that says base mentality. I heard you wanna battle. What's up with that, man? Helt täckt av Adidas stripes. När du ser mig, min skit är nice. Så hojta när jag går igenom staden i vid. Basement Tattly Battles, Riksteatern Movement in the House. Raiden, 145, Freezy Loke. You know what it is? 100 kilo faro, allt det där. På vår vänstra sida har vi två styrka, GBG. Martin Samora, DBS, Bunken, Jönköping, Småland. Vad händer, Stockholm? Jag kör först. Let's do this. Round one. Yo. Go! Alright. Du är så jävla adopterad att när jag dissar dig med bars hade jag kunnat säga knulla din mamma om du ens visste vem hon var. I sin senaste battle snackar han om stockholmare och att stockholmare pratar rikssvenska fast med fjollig dialekt. Så jag räknar med att ingen som är från Stockholm här idag visar denna fjollan respekt. När du spelar tuff så ser du ut som en OG Mowgli. Det gick bra när du hade vänner, men nu går det lite sämre, Joey. Dina biologiska föräldrar är fett fattiga och dina adoptivpäron är jätterika. Ändå är de rätt så lika, för det är svårt att bedöma vilka han gjort mest besvikna. Jag slår vad om att hela adoptionsgrejen alltid har gjort dig fett sned. För du växte upp och blev en kefmes och nu hatar du asiater själv och röstade på SD. Du är som bäst medioker. Varför tror du är bättre? Du är ingen asiat. Du är så svensk att du pumpar Per Gessle när det är fester. Du är så jävla förutsägbar, för din stil den har blivit ökänd. Han bygger upp det och avslutade med ett bögskämt. Det låter alltid likadant. Du är en divig gay och du kommer aldrig kunna bli som mig. Och inte ens om du var en söt pony skulle tjejer vilja rida dig. Ja, nu har det. Han härmade mig. Det var ganska så dåligt. För när du härmade mig så var det ändå det manligaste du någonsin har låtit. Martin Lucas Samora, sug kuken sakta din fula hagga. Du är så dålig att staten ger dig bidrag för att få dig att sluta rappa. Du är jävligt sepe. Du har förfärligt leende. Du har den skabbigaste munnen i hiphopbranschen sen Old Dirty Bastard levde. Om denna latino släpper video är det något man bör ifrågasätta. För du ser så förskräcklig ut att du säkert kan söka jobb som fågelskrämma. Ja, check it. Ja. Ja. Ja, fuck it. Ja. Ja. Du förlorar mot Big O. Det var klumpigt av dig, för han knullade dig. Om du gjorde 1 miljon kopior av dig själv skulle ändå ingen av dem vilja umgås med dig. Ja. Din fattiga argentinska familj var jämt och ständigt svulten. Så ni svalde upp gammal mat och ni kräktes upp gammal mat och svalde den igen för att dämpa er hunger. Tack. Okay. Två i styrka borde byta namn till Punjabi MC. Han är en thailändare som har tagit sig vatten över huvudet. Tsunami-repris. Jag slår vad om att dina adoptivpäron kallar dina biologiska för fittor, för de inte fick lämna tillbaka det mongot de köpte av dem när de tappade bort kvittot. Och vi har gemensamma vänner, så du borde nog softa. För det enda varenda en av dem har sagt om dig är
Tur att han kan prodda. Och du kommer vara öm efter detta som att jag slagit på dig. Enda gången folk har höga tankar om dig är när de tagit droger. Och din flickvän ringde upp mig och bad mig inte dra upp ert förhållande. Jag trodde det var för din skull, för det kan vara pinsamt att du är 27 och hon är 17 och en bloggare om hiphop. Men, true story. Och hej. Efter detta kommer den att ta slut med din tonåring. För hon sa, vad är poängen med att ha en äldre kille om man har kuk som en 12-åring? Hon bad mig inte dra upp det här, för det vore fittigt av mig. För inte ens hans minderåriga brud vill förknippas med dig. Fuck vad du har skrivit. Man borde slakta pedofiler. Men din flickvän är alban, så lycka till när du får träffa hennes pappa och kusiner. Du har blivit knullad av 2-4 medlemmar i Rifa. Det kallar jag roligt. En sån person borde inte kallas för Battle MC. Han borde kallas för groupie. Medans jag slaktar rappare, det borde kallas massaker. Det här får ingen happy ending, till skillnad från hans mammas massager. Jaggi, han kallar mig Punjabi MCs från Indien. Det var nördigt bland annat. Men om du bodde i Indien med din kvinnoröst hade du fått bära en röd prick i pannan. Du chockade mot Mikkelito och fick ta massa skit. För dina rader är så kassa att din hjärna glömmer av dem med flit. Efter alla battle-videos som släppte du den skabbigaste MC'n som man sett. Du är så äcklig att tjejer ber dig ha påse över huvudet när ni ska ha sex. Han tog en brudsnummer via kontaktannons och trodde han skulle skåra lätt. Men när han ringde upp bruden och sa, är det Martin Zamora? Så la hon på direkt. Du är ett lite klenare form med pinsamt mesiga spår. Du är så keff att ametist får skattepengar för att låta bli och spela din låt. Ja, och du serverar kaffe på ABF för ingen där har respekt för dig. Dina föräldrar vill byta efternamn för att slippa vara släkt med dig. Och du bör inte uppträda för du är sällan helt tight. Så din begravning är det enda med dig jag skulle njuta av att se live. Så snälla, säg något mer om Asien. Säg något gay om Thailand. Jag slår till och med vad om att din fula gröna hoodie made in Taiwan. Okej, han snackar om mina kläder. Men du är en mongolid och du borde inte kommit hit. Rocka fake Emporio Armani från Thailand för han fick dem till kompispris. Och du rappar rätt mycket om bögar men du beskriver nog dig själv. Kolla vad tajta hans jeans är. Hans pungkulor skriker efter hjälp. Andreas Lövgren. Snubben som alltid däckar först när han spelar ölspel. Plus den första människan på jorden med en dokumenterad bög igen. Din söta brud borde skaffa besöksförbud. Men hennes vänner tycker du är asball. För du är gammal nog att köpa ut. Och det här är min enda fördom om alla asiater. Erkänn att du alltid klär ut dig till ninja på alla maskerader. Det är alltid de största mesarna som försöker vara galnast. Jag såg två i styrka ute på parkeringen. Han övade på tranan. För två i styrka vill verka hård, men det kan vara svårt att tycka. Om vi skulle ha beef skulle du skita på dig direkt och jag skulle kalla dig två i byxan. Så. Mannen. True story. Fuck honom, han är fett fånig. Och ej. Du la en diss om ABF och det var ganska hårt. För jag jobbar i en riktig studio och hans studio är en garderob. Så fuck dig mannen, du är en fucking riktig fag. Och efter det här finns det bara ett ord att säga om det här. Jag chokade men det blev ändå bodybag. Så fuck dig din fag. Vänta, Thai! Luder! De unga åren i Argentina var bittra för honom, för ingen gillade honom. Hans föräldrar lämnade han i en park och hoppades att våldtäktsmän skulle kidnappa honom.
Den här argentinska sällsynta sätt ingav sällan respekt. Han var det enda barnet som tyckte om att höra sina föräldrar och sex. Men nog om det, nog om det. Du skulle slått spaker i Hultsfred, men du bangar som en skraj bitch. För du är så rädd liten fitta att du kan vara MFS sidekick. Och du fyller med sig alltid ditt ex som är en strippig horbrud. Och du själv är den fulaste varelsen på planeten sedan skräcködorna dog ut. Och ditt Småland kan suga kuk indirekt på ett djupare sätt. Till och med skåningar tycker att din småländska brytning är en ful dialekt. Min världsdel är överfet och din präglas av överflödig bögighet. Homosexualitet uppfanns åt er Nej, och käften. Av överflödig bögighet. Ja. Homosexualitet uppfanns åt er argentinare för att hindra er från att föröka er. Time.